Så tänker jag att allt ryms. Så tänker jag här också att hur jag kan forma den. För det här också mycket skillnad sen på hela bilden. Att det inte bara enskilda bokstäverna. Bokstäver kan också fara ihop i varandra. Här tänkte jag att det skulle se kul ut om J skulle få. H jag kan ha fast bil. J kan ha en kärna fast på sig. Det ser kul ut. Kärnor är kula. Skissen brukar man göra också om man börjar färga. Så gör skissen med en ljus färg eller samma färg som bokstäverna blir. Eller nära det. Så då kan du fylla dem med detsamma efter att du har gjort skissen. Och sen laga linjerna först efter det. Så då är det mindre chans att det går något fel. Men nu lagar jag här också det här 3D. Så tänker vi att allt går ner. En liten del. Vi får ge här på. Så det borde vi få fram. Så ni kan forma bokstäverna lite annorlunda beroende på vad det kommer för bokstav efter den. Att det som jag kommer att visa så är inte alltid det bästa alternativet. Om du har ett A bredvid ett V så passar de på ett annorlunda sätt än ett T och ett I bredvid varandra. Nu är skissen egentligen färdig. Så nu kan vi börja fylla färgen. Det kan man göra på många olika sätt. Jag gör det alltid nu från början. För att det är lättare så. Börjar med ljusfärg. Den som jag tänkte fylla med. Eller en liknande färg som den. Så jag gör på nytt nu. Nu när jag gör någonting lite fel så kan jag laga det alltid lite tjockare. Så färgar jag. Och det här behöver inte heller vara ännu i det här skedet helt exakt. För vi lagar ändå linjerna skilt. Nu har jag också en sån här täckfärgstyrsa så kan jag fylla ut. Ställen som behöver, okej, det behöver inte riktigt samma gula, men fylla ut sådana ställen som inte har fyllts ännu med färg. Det är helt kul effekt också. Sen lagar vi med en annan färg, 3D som jag visade på det här tidigare. Nu gör vi det lite annorlunda hit upp. 45 graders vinkel, sträck. Så gör vi 3D:na. Och så fyller vi det. Det här ska man göra sen lite mer noggrant än den tidigare fyllningen. Här kan man också lämna glanssträck. Eller liknande som följer samma linje som den tidigare. Så vi byggde upp den här trädet med. Det är liksom andra skedet. Man har lagat skissen först, så fyller man den, så lagar man 3D:n eller bakgrunden, oftast 3D:n. Det är helt hur man själv tycker.
I det här skedet kan vi laga fast lite bakgrund. Och bakgrunden kan vara en hel färg eller två färger eller några former. Jag provar nu laga lite moln fast. Och jag fyller den nu för att senare så kommer annars linjefärgen och blanda in. Ska man laga också att det rinner lite fast. Ge lite effekt. Lite mer bollar hit. För att hämta lite detaljer. Så blir det kul. I det här skedet kan man också laga mera fyllning i bokstäverna. Jag tar här lite orange fast. Lagar lite kantiga delar. För att hämta lite mer dynamik i bokstaven. Sådär. Sen sista eller näst sista del är att göra svarta. Det här ska man göra sen så noggrant som möjligt. Sen kan man också använda samma som man lagar linjerna med. Laga här 3D:n lite annorlunda på några ställen, mörkaste ställena för att få lite mer dynamik i det. Sen ännu kan man göra blinks samma sätt som jag förklarar skuggan, bara att det blir ljusare. Om ljuset kommer härifrån så lagar man en kopia av själva bokstaven egentligen på ena sidan, bara på inre sidan den här gången. Om man inte har en sån här tusch så går det att lämna fyllningen, fyllningsfärgen, bara pappret och synas igenom så blir det nästan samma effekt. Så så! Börja rita!